Jajamän, vi är på. All dressed up. Nej, nu syntes pärlorna på mina iPhone. Nej, det är inget jobb. Jo, det är min fru är bibliotekarie. Och ja, jag har fått många heta blickar, men jag är gift. Det är sant. Och jag är nöjd med det. Men min fru är bibliotekarie och hon är mästare på informationssökning. Googling, tänker jag, men det är mycket djupare så. Hon har googlat fram eller sökt upp då i någon slags obskur databas att hon fick reda på att då rökning var dåligt. Och då kom vi fram till att jag får bara röka ut och spela. Så jag är jättetacksam att jag får vara här ikväll. Jag tänkte köra mig låt som han med fru för 15 år sedan någonting. Sen knackade på och du sa hej, vad gör du? Får jag lov att stiga på? Och dina glasögon var blöta, du la dem på mitt bord. Och för första gången någonsin så såg jag dina ögon. Som jag håller på med det heter ju jag måste koncentrera lite. Jag brinner för det här Bill Vision, men vi har ju fått så många barn i bandet och ingen vet vem som är varken mor eller far till alla barnen. Så när vi ska ha ut på turné så är det väldigt svårt att få barnvakt. Och jag bodde här i Malmö i 10 år, trivdes jättebra. Men sen så instiftade de ett pris i Bräck Nobby som är det samhället som jag kom ifrån då. Årets hobbybo. Och då måste man bo i hobby för att få det här priset. Så då sa jag att ni måste flytta härifrån. Så vi flyttade då till Bräck Nobby för att jag skulle bli årets hobbybo. Efter 3 år, Bräck Nobby är så otroligt litet.
skylten som säger välkommen säger också välkommen tillbaks. Skylten, ja, det är så otroligt riktigt. Och bland annat när det har gått tre år, när det har gått tre år, när de har utsett det här årets hobbybok så fanns det inga kvar. Så de fick ta en från Ronneby, som vi har sett hobbybok då. Fast jag har inte fått den ännu, och det är mitt stora mål då. Och när jag får det så kanske jag flyttar tillbaka sig till världens bästa stad. Ja, jag har ju skrivit en låt som jag tror handlade, jag trodde att den handlade om min publik och bandet och sådär. Men sen så såg jag bilder här från Malmö station om den här lilla killen som blev nedslagen av vakterna. Och den handlar lika mycket om honom, kom jag på. Den ska vi köra nu och den svänger, så håll i nu. Med musik och snack och mycket snack och lite verkstad. Nej, mycket snack och mycket musik. Som jag kommer att spela på Victoria Teater kanske. Victoria Teater, den 14. Ni får gärna komma dit och lyssna på min historia. Jag har en del att berätta. Tack så mycket! Alltså,